Hej och välkomna till den här filmen som ska handla om atomen och dess uppbyggnad. Allt runt omkring oss är uppbyggt atomer. Stolen du sitter på, pennan du håller i, datorskärmen du tittar på och faktiskt även du, din kropp. Din kropp består av massor av atomer som är bundna till varandra i olika konstellationer. Plockar man sär de här konstellationerna så kan man se att din kropp är uppbyggd av olika grundämnen. Ett grundämne är en sorts atom som har ett med namn och en beteckning. Vi har till exempel syre som har beteckningen O som kommer från oxygen. Vi har kväve som har beteckningen N från nitrogen. Vi har svavel som har beteckningen S från begynnelsen av ordet eller namnet S. Och så har vi neon som har beteckningen Ne. Alla dessa grundämnen finns med i det periodiska systemet tillsammans med en bunke andra grundämnen. Det här ni ser här är en avbild på Demokritus som var en gammal grekisk filosof. Han levde för cirka 400 före Kristus. Demokritus är den som har fått äran att vara upphovsmaken till begreppet atom, eller atomos som han kallade, som betyder odelbar. Jag vill lära att ni tar fram en pappersbit som ni har i närheten. Och så vill jag att ni delar den på mitten. Och så delar ni denna bit på mitten. Och sen på mitten. Och igen. Och igen. Och igen. Jag vill att ni delar den så många gånger till att ni inte kan dela fler gånger. Då får ni en minsta odelbar bit. Och det var så här Demokritus kom fram till begreppet atom, atomos. Han tänkte att om man delar någonting tillräckligt många gånger så kan man inte dela fler gånger. Och då har man en minsta odelbar bit som kallas för atomos. Demokritus levde i en tid där man arbetade naturvetenskapligt just på det här sättet, filosofiskt. Det är inte likt det sättet vi jobbar idag, naturvetarna. Med experiment och reviderande av hypoteser och så vidare. Utan dessa naturvetare var filosofer. Tyvärr så hade Demokritus lite fel. Atomen är inte odelbar, utan består i sin tur av mindre delar. När vi går ner i nivå kan vi faktiskt se att atom består av tre stycken huvuddelar. Och det här kallar man för elementarpartiklar. Atomen består alltså av mindre delar. Och de består av protoner som har snabbbeteckningen P+. Protonerna är positivt laddade och har en plusladdning. Den består också av neutroner som har snabbbeteckningen N och laddningen 0. Det betyder att de är neutralt laddade. De har ingen laddning med snabbbeteckningen N. Sen består också atomen av elektroner som har beteckningen E- och har en negativ laddning. Protonerna och neutronerna befinner sig i atomens kärna medan elektroner befinner sig i banor utanför. Atomens elektroner befinner sig alltså i banor runt atomkärnan där protonerna och neutronerna befinner sig. Man kallar dessa omloppsbanor för skal, som egentligen är en kraftigt förenklad bild på de energinivåer som elektronerna befinner sig runt om kärnan. Man brukar alltså dela in dem i olika skal. I innersta skalet får det plats två elektroner och det här skalet kallas för K. Så det innersta skalet kallas för K. Och sen har vi L som är det andra skalet, M, tredje skalet och N och så vidare. I K får det plats två elektroner. I andra skalet L får det plats 8 elektroner. I tredje skalet M får det plats 18 elektroner. I fjärde skalet N får det plats 32 elektroner. Och så vidare och så vidare. Det finns fler skal men jag tar upp de första här. Det jag skulle göra nu är att jag skulle visa hur man kan rita upp den här atommodellen. Hur protoner och neutroner befinner sig i kedjan och hur elektronerna cirkulerar runt. Jag tänkte jag skulle rita syre. Och jag vet att syre har 8 protoner, 8 neutroner och 8 elektroner i sin vanliga, enklaste, vanligaste form. Och hur kan jag veta det här? Jo, man tar faktiskt hjälp av det periodiska systemet. Vill man kan man gå in på ptable.com och det här jag tänkte jag skulle visa er med. Här har vi ptable.com och här har vi syre. Syre har atomnumret 8.
8, och det är det som ni ser ovanför beteckningen här. Det betyder att den har 8 protoner. Så atomhormonet här, till exempel vi har kväve, den har då 7 protoner. Fosfor har 15. Så alltså atomnumret är antalet protoner som grundämnet har. Nedanför namnet syre ser ni 15,999. Och det är atommassan som är antalet protoner och elektroner, eller protoner och neutroner tillsammans. Och eftersom vi vet att vi har 8 protoner, så måste vi ha 8 neutroner. Det här är 15,99, det avrundar mig till 16,0 då. Så man vet att har man 8 protoner, så är det ju 8 upp till 16, alltså har man 8 neutroner. Vi ser också hur många elektroner de här, och det ser vi att vi har 2 och 6 uppe i ena hörnet. Här uppe. 2 och 6, det betyder att det är 8 tillsammans. Och det är så här att i en vanlig oladdad atom så är antalet protoner lika många som antalet elektroner, eftersom att den är oladdad. Och eftersom protonerna har en positiv laddning och elektronerna en negativ laddning, så måste de här ta ut varandra. Det betyder alltså att i en vanlig oladdad atom, dess grundämne, så är antalet protoner och elektroner lika många. Däremot kan faktiskt antalet neutroner variera, eftersom inte det påverkar laddningen utan bara vikten. Då pratar man om isotoper, men det tänkte jag inte gå igenom igen nu. Men ni ska veta att det finns isotoper, och det är att antalet neutroner varierar i grundämnet. Vi går tillbaka. Vi är alltså inne på ptable.com. Man kan också gå in och bygga atomer så man får se hur det här verkligen ser ut. Och då kan man använda coscience.co.uk, animation, och atom är det vi ska gå in på. Jag har förberett den här. Så här ser det ut, och här kan man då testa. Jag sa ju att jag visste att syret innehåller 8 protoner, 8 neutroner och 8 elektroner. Och då kan man testa det här. Man drar in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och sen lika många neutroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Och så fyller på med elektronerna. 1, 2, 2 i nästa skalet K. Nu är det fullt, så vi går redan till nästa skal. L här. 1. Och det är 3, 4, 5. 6, 7, 8. Och då ser vi här. Jo, vi har vårt syre, oxygen. 8 protoner, 8 neutroner. Tillsammans genom 16. Här har vi oxygen. Så då vet jag att vi har byggt rätt. Man kan också göra på andra hållet. Om man vill veta hur till exempel kväve är uppbyggt, då kan man trycka på, skriva in beteckningen N för kväve och bild. Så bygger den till en. Så man kan göra på andra hållet med. Det här var alltså en liten introduktion om atomen och dess uppbyggnad. Tack för att ni tittade!